Dagen är här. Det här är sista gången ni ser mitt mörka hår. Så lite background på mitt hår innan jag börjar. Det här är mitt naturliga hår. Jag har ju låtit mitt hår växa ut under väldigt lång tid. Jag har lite ljusa delar kvar här i topparna från när jag har blekt det innan. Men ja, men från liksom här till här så är det liksom min naturliga hårfärg. Så det jag vill uppnå är att ljusa upp håret lite. Jag vill ha många ljusa slingor. Jag vill att håret ska upplevas lite ljusare. Men jag vill liksom inte bli fullt blond. Jag vill även ha en relativt kall färg. Jag tycker jag passar bättre i en kall hårfärg än en varm. Mitt hår är ganska varmt nu och jag gillar inte det så jättemycket. Mitt hår blev tvättat för 2 dagar sedan ungefär, så det är ganska rent. Jag har inte några produkter i håret. Så jag har ändå en ganska bra grund att lägga blekningen på. Men innan jag kör igång så tänkte jag att jag ska visa er produkterna som jag kommer använda. Alla de här typ frisörprodukterna kommer från Londa Professionals. Jag köpte de här grejerna på lite olika halvsketchy sidor. Egentligen så kan man ju liksom inte köpa professionella frisörprodukter om man inte är frisör. Men det går att hitta online på vissa ställen. Så om man lyckas hitta så har man tur. Så för att bleka mitt hår så kommer jag använda Londas Blonde Unlimited Creative Lightening Powder. Och sen så kommer jag använda en 30 volt eller 9% väteperoxid. Efter man har blekt så måste man neutralisera håret. Och då har jag Londas 4% 13 volt, vad man nu vill titta på. Londa Color Extra Rich Creme Emulsion. Sen så har jag lite olika färger här. Detta är demi-permanenta färger. Så det är en toning. Det kommer liksom inte hålla. De tvättas ut efter vissa antal tvättar. Så att den här processen behöver man ju liksom göra om för att upprätthålla en kall nyans. Sen så kommer jag ha lite andra verktyg. Penslar, en blandningsskål. Bara lättare att göra allting då. Jag kommer även idag använda en sån här slinghätta. Den här köpte jag på Apotea. Processen som jag tänkte att jag ska genomgå, det är att jag tänker att jag ska börja med slinghättan idag. Och jag vet att det tar lång tid att ta ut håret, så det kommer ta tid att bara få det gjort. Lägga på blekningen, skölja ur och sen är tanken att imorgon bleka ännu en gång. Men då tänker jag att jag ska göra folieslingor. Och då kommer jag mer fokusera liksom runt ansiktet där jag vill att det ska vara lite ljusare, typ i luggen och lite så. För jag känner att så här, det här finliret är mycket lättare att få till med. Är det en racerbana här ute? Det här finliret är lättare att få till med alltså slingor som jag gör själv. Och inte med slinghättan. Så får vi hålla tummarna att det här blir bra. Jag är livrädd. Innan man sätter på slinghättan i alla fall så är det viktigt att ha kammat ut alla knutor i håret. För det blir väldigt svårt att dra ut håret om det är väldigt mycket knutor och liknande. Jag är bara lite osäker på hur det är bäst att ha håret. Om jag liksom ska kamma bak det så här eller om jag ska göra en bena. Där är ingen instruktion. Jag hittar ingen bra information så jag tänker att jag kör på att typ kamma håret lite bakåt så här. Men ändå kanske lite ha en bena så att det är både och. Jag har använt så här slinghätta själv hemma innan. Och jag vet att det är ett helvete och det tar jättelång tid att få ut håret. Så jag är förberedd på att det här kommer ta 250 år. Gud vad söt jag blev. Så det man gör sen är att man tar den här lilla nålen som man får med. Sticker hål. Och drar ut hår. Sådär. Och jag vill ha ganska mycket alltså småslingor liksom. Så jag kör att jag plockar upp från varje hål. Man kan själv välja om man bara vill ta typ de som är så här blåmarkerade.
allt hår är genomdraget nu. Jag har tagit i varenda hål och här bak var verkligen alltså jättesvårt att göra själv. Så Sebbe hjälpte mig. Och han var faktiskt jättemycket bättre på det. Han var mycket snabbare än vad jag var. Så jag bara så här kammade igenom det så att allting är liksom jämnt utdraget. Det här känns inte som det här är så jätteskonsamt för håret, för jag har tappat jättemycket hår. Så det är håret som liksom är kvar här. Det ska jag inte röra. Utan det är bara det här som är utdraget som kommer att läkas. Det är inte så mycket hår, alltså det är ju mindre än hälften av håret. För det är fortfarande ganska mycket hår kvar här. Så jag kanske behöver också i efterhand kanske göra lite folieslingor, alltså i håret, i underhåret om jag vill ha det ljusare, men sen samtidigt kan det vara ganska fint att ha det lite mörkare. Sen ska jag så här sätta upp det här håret som inte ska slingas. Jag ska byta kläder till kläder som jag inte bryr mig om, som inte gör någonting om de blir förstörda. Samma sak med typ mattor, handdukar runt omkring en, ta bort dem för att man kan få blekning lite här och var och det är inte så kul. Jag ska även ta en påse, göra lite hål i den. Så här över huvudet för att skydda huden. Alltså jag har jättekänslig hud så jag tål inte riktigt blekningsmedel och så här. Men jag ska blanda blekningsmedlet så att jag har att ta av. Självklart handskar. De här är lite väl stora, men det är de jag har. Jag ska jobba lite i mindre sektioner bara för att det ska vara lättare att liksom, ja men, få det jämnt. Så jag sätter upp det här övre håret först liksom. Något som är viktigt för mig är att det här ska se alltså relativt naturligt ut. Så jag kommer ta en liten kam så här och så här tisa håret uppåt för att då hamnar liksom håret lite olika, det blir, allting är liksom inte på samma längd och då smälter det ihop lite finare sen i slutet. Lite folie kan man bara ha. Jag tänker att jag lägger in det i foliet sen när jag har lagt på blekningen. Så bara lägger på blekningen så här och jag snålar inte utan jag tar mycket och jag är noga med att täcka allt. Jag kom på nu att jag behöver ta av lite armband också. Nu är ju mitt hår ganska långt så det kan vara svårt att så här få plats med allt liksom. Stänger igen denna lite. Och jag tänker att jag jobbar alltså sida för sida så att det liksom så här processas lika snabbt. Så samma här. Jag gör det här teasingen. Det är ganska tråkigt, men det bästa är att jobba i små, små sektioner. Gärna mindre än vad jag gör. Nu är jag lat, men resultatet blir bättre. Jag ska kolla till det här nedersta håret för det har ju varit inne i blekningen mycket längre än resten. Det är gult. Men jag tror att jag kommer köra den här Express Blonde Toner i färgen 81. Så kör jag det liksom
bara på det här som jag har blekt nu. Jag har en påse så här på huvudet också för att blekningen inte ska torka. Men jag tänkte att nu så får jag nog alltså ta bort blekningen från det här håret som har varit längst. Jag är lite rädd för att skada mitt hår. Mitt hår är absolut inte tillräckligt ljust. Det hade behövt vara lite mer gult. Nu är det typ bara orange. Men jag kan inte göra så mycket mer. Och jag vågar liksom inte så här bleka det igen. Så jag tänker jag testar med toningen. Och så hoppas vi på det bästa. Och ser det helt förjävligt ut så får jag bara köpa typ sånt här toningsschampo. I typ någon mörk blond nyans och bara klänga i håret. Det luktar väldigt gott. Jag ska bara försiktigt kamma håret lite så det blir lättare att lägga i det här. Man behöver liksom inte vara lika noga med det här. Det här är bara till att lägga på och liksom jobba in i håret så att allting blir täckt. Så håller vi tummar och tår att det här ändå blir okej. Efter tonern. Okej. Sådär. Nu har jag det här överallt i hela badrummet. Jag tänker att det här får sitta i typ 15 minuter. Och sen så hoppar jag in i duschen. Tvättar hela håret. Och då också tar av hela den här hettan. Här har ni resultatet av mitt hår av det jag gjorde igår. Det är inte jättestor skillnad. Men lite ljusare blev det. Alltså jag tycker det är svårt att använda en slinghätta när man har lite tjockare hår. För det var väldigt mycket av det här liksom nedre håret som inte direkt kom med i slinghättan. För att det är så mycket hår liksom redan här ovanför så att alla hål har redan hunnit ta slut när man väl liksom har kommit ner hit. Så jag tycker att det är lite väl mörkt liksom här. Medan här precis, där det har blivit väldigt mycket slingor, tyckte jag det blev bra. För här upplevs håret så mycket, mycket ljusare. Och det är lite det här jag vill uppnå liksom överallt. Om jag tar ner min klämma här, så kan ni nog ändå säga att håret har blivit lite ljusare. Det är väldigt naturligt. Alltså om jag så här bara skulle vilja ha alltså så här jättenaturligt, bara att det skulle se lite typ solblekt ut, så hade jag ju liksom stannat här. Dock så är det här lite för naturligt för min smak. Jag vill ha det lite mer alltså lite mer slingor, lite ljusare känner jag att jag vill uppnå. Så idag så kör vi på med folieslingorna. Och jag tänker att jag ska börja på nedre delen av håret. Mitt hår ser lite risigt ut nu, men det är för att jag inte har stylat det. Så här ser mitt hår ut om jag inte stylar det. Men alltså jag känner ju liksom inte så här någon skillnad i kvaliteten på mitt hår. Mitt hår är fortfarande liksom lika mjukt som innan. Det känns inte skadat, det ser inte skadat ut. Vi kör igång. Nu under morgonen när jag har åt fokus så har jag suttit, jag har gjort lite små folier så här som jag tänkte till luggen sen. Jag har gjort en massa jättelånga folier som förhoppningsvis ska vara bra till min längd av hår. Mitt hår är ju långt. Jag tror faktiskt aldrig mitt hår har varit så här långt när jag liksom har försökt slinga det och bleka det. Utan det har varit lite kortare. Det är helt klart svårare när det är så långt för det är så himla mycket som ska med i liksom själva folien. Och det tar mycket längre tid. Det hade helt klart varit mycket lättare om jag hade haft kortare hår. Och sen så har jag gjort några så här lite medellånga till liksom här uppe. För mitt hår är ju uppklippt här så det är inte lika långt. Jag tror det blir typ kanske lite kortare men
Ja. Men jag blir även nöjd så här. Alltså jag tycker inte, där är liksom ingen så här ful linje där man ser att exakt där börjar slingorna, utan jag tycker att jag ändå lyckades med att så här få en fin övergång. Man ser liksom inte att oh, precis där börjar slingorna, utan jag tycker det ser väldigt så här bländat ut. Och det kan också vara ganska svårt att lyckas med också om man inte gör någon form av typ så här root shadow. Och jag vill inte göra det, för att jag vill liksom att det som är här uppe vill jag liksom, det ska vara bara mitt naturliga hår. Jag vill liksom inte ha någonting där. Så det är därför jag försöker vara extra noga med att så här försöka blanda in blekningen på ett bättre sätt, så att det liksom inte blir de här hårda kanterna. Jag delar upp håret bara så att jag har typ så här den nedre delen så här. Så kommer jag bara sätta upp den här delen, för jag ska inte röra den alls nu. Så är den ur vägen. Jag behöver ta på mina glasögon för jag ser fan ingenting. Så tänker jag att jag börjar här nere. Och så använder jag de här klämmorna som jag använde igår också. Nu så ska jag göra folieslingor. Och alltså jag kommer inte göra jättemycket slingor, för jag vill liksom inte, jag vill inte att det ska bli för mycket, men ändå några får det bli liksom. Så jag kommer bara så här ta random bitar. Det här är svårt att visa, men så typ, vi gör om det där. Så jag tar bara den här typ nålen på kammen. Och det jag fångar upp, det ska jag slinga, och resten låter jag vara. Här kommer jag också köra den här teasing-metoden. Det här är lite svårt här, för att jag ser typ inte alls vad jag gör. Det var fan svårare med glasögon, för jag typ så här kollar från sidan så ser jag inte där glaset inte är. Så kör vi denna sidan. Om det är så här sektioner som jag ser liksom redan har blivit blekta, så bara jag ta bort det liksom, för det behöver jag inte. Alltså jag behöver ju liksom inte bleka det igen, det har redan blivit uppljusat. Gud vad jag tappar rösten. Nu känner jag mig ganska klar med underhåret, för nu är det typ bara så här, alltså ganska många bitar kvar som är väldigt ljusa. Så börjar jag med att göra lite slingor här i överhåret. Jag sätter fast de här, för de ska ramla ner hela jävla tiden. Jag tänker att jag ska öppna och kolla här lite bara hur det ser ut. Det ser bra ut. När de där 20 minuterna har gått så ska jag hoppa in i duschen, och då sköljer jag ur de här längst ner. Och så låter jag de här sitta kvar längre. Okej, kära vänner, jag tror jag har lyckats med det jag ville uppnå. Jag har bara sett ett ställe där jag har fuckat upp. Jag tror ni kan se här att här är lite typ någon konstig rand. Inte så jävla snyggt. What to do? Jag får försöka fixa det senare. Men det är typ så här just jag tänker att jag vill ha det.
Alltså de här få, alltså jag gjorde inte jättemånga slingor nu, men de här slingorna gjorde ganska stor skillnad. Självklart ska jag inte ha det så här, för det här är inte det snyggaste. Jag ska tona håret, men som jag sa innan så vill jag bara torka håret först, för utifall att jag skulle behöva bleka en gång till. Men jag kommer inte behöva göra det, utan jag är nöjd så här. Det enda jag tror att jag kommer göra, alltså vi gifter oss om typ 2 veckor-ish. Och mitt hår växer jättesnabbt, så jag kommer ju liksom ha ganska mycket utväxt då. Så jag tror att, alltså veckan jag ska gifta mig, några dagar innan, så kommer jag bara göra lite slingor här framme i luggen för att det ska smälta in lite bättre. Och kanske lite slingor här uppe, just för att inte ha så här någon jätteskarp kant och för att mitt hår ska se ljusare ut. Och så kommer jag även köra tonern i hela håret typ för att fräscha upp det. Men nu så ska jag bara snabbt in i duschen, tvätta min hårbotten ordentligt. Och jag använder silverschampo och har använt silverschampo varenda gång nu när jag har sköljt ur slingorna och sånt. Bara för att liksom hjälpa till lite och motverka gula toner. Men jag kommer ut här igen när mitt hår är blött och redo för tonern. På med handskar. Jag delar upp håret så det ska vara lättare att täcka allt. Jag tar hjälp mycket av händerna när jag gör det här, så att jag verkligen så masserar in det överallt. Jag försöker att inte göra för hastiga rörelser när jag gör det här, för det är lätt att så här lägga färg i hela badrummet. Okej, så ska jag bara sätta upp det så här. Alltså när det här börjar utvecklas färgen, ni ser det blir lite så här lila. Så jag är noga med att bara ta bort det så här runt ansiktet så att det inte färgar av sig på huden. 15 minuter kör jag denna igen precis som jag gjorde igår. Starta 15 minuter. Jag kommer hoppa in i duschen, skölja ur bara, sen kommer jag köra inpackning. Och jag brukar ha inpackningen i 10 minuter. Mitt hår behöver verkligen det när jag håller på att bleka nu 2 dagar i rad. Så en inpackning får definitivt bli. Jag kommer använda Ostis inpackning som jag alltid använder. Jag älskar den. Sen så ska jag styla håret och sånt här. Och så kommer jag tillbaks och visar er slutresultatet. Här har ni resultatet av håret. Och alltså jag är faktiskt jättenöjd. Det blev inte exakt som jag hade tänkt mig. I mitt huvud så hade jag tänkt lite mer slingor som var lite mer typ intensiva och som syns mer. Dock är det väldigt så här beroende på vilket ljus jag står i. Om det är mycket sol som kommer in så ser håret mycket ljusare ut. Det var precis liksom det här jag vill ha. Jag vill fortfarande ha kvar liksom mitt mörka hår så att det inte blir liksom jättemycket utväxt och att det är jättejobbigt att underhålla, för ett blont hår är ett litet heltidsjobb. Men jag har fortfarande liksom ljusat upp håret lite och håret upplevs liksom som ganska ljust. Igår så tänkte jag så här bara, men alltså det blir typ ingen skillnad. Men Sebbe när han kom hem från jobbet, han sa det att han tyckte mitt hår var jätteljust. Och jag tror att håret kommer bli successivt ljusare, för att jag hade i tonern länge. Och den gjorde också slingorna lite mörkare. Så ju fler tvättar av håret, desto mer kommer tonen gå ut och då kommer håret också bli lite ljusare. Men ja, jag känner mig jättenöjd i alla fall. Det enda som jag är jättemissnöjd med, alltså det är min lugg. Men det är för att jag klippte lugg och alltså den är verkligen inte snygg. Jag hoppas att ni har tyckt om videon, så ses vi i nästa.
video på min kanal. Hejdå!